fall. Liksom en och en halv vindturbin. Okej, nu börjar det bli något här. Okej, production, amazing. Okej, då åker den vidare bara. Here we go. Vad gör du? Vad sa du? Vad gör du? Jag hittar nickelsten, men nu lämnar jag nickelstenen. Dags att hitta mer annat. Jo, jag har sett lite nickel, magnesium, silikon hittade jag det massor av. Även stenar, några stycken. Okay. Framförallt magnesium. Men jag var ju ute efter järnet som vanligt. Japp, det känns japp, som att det är den bästa. Lite upp först. Precis, men jag gillar din strategi. Och... oh, vad är detta? Nej! Oj, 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 oj! Oj! Satana Perkele! Kör du för fort, eller vad hände? Nej, men... fuck! Klarar du dig? Nej. Fan! Det är att Finland har satt sina spår i alla fall. Ja. Eller hör. Helvete. Ja, och du vill öka hastigheten, Rickard. Åh, oh, fuck. Jag maxar du min bil nu bara, men jag kan kontrollera det. Ja, nej, det är farligt det där, för helt plötsligt så tappar man kontrollen. Helvete. Vad blev du av med då? Min Spröjlands nya refinery som har satt på taket. Helvete. Det var kanske inte så väl placerat. Nej, inte om bilen är upp och ner. Fuck. Men, bra att du, men skyddade du resten av bilen med den då? Ja, det kanske är du. Då är det ju inte så farligt ändå. Nu fan ska jag vända på bilen? Om jag gräver ut. Har du inte lärt dig det? Jag tror jag matte gjorde. Du kan gärna streama dina försök sen om du vill. Det brukar vara underhållande och sånt där. Jag kan säga, jag hade ju jätteskoj när jag försökte vända min jäkla grävmaskin. Ja. Nice. Körde en kombination av pistons och thrusters och allt. Åh, det är nära alltså. Oj, ja, men det där ser ju inte så farligt ut. Alltså, du kör grävmetoden, det var inte dumt. Nej, på... yes, sir! Se om du kan knuffa den. Ja, visst. Åh! Jag tror det är bra. Om du dödar dig själv där. Åh, nej. Jag måste nog fortsätta gräva under den helt enkelt, antar jag, för det. Så att den här taket slår men i. Men inte gräva för mycket heller. Ja, just det. Precis. Det är typ här ska ner. Ja, precis. Du vill att hjulen ska ner utan att taket åker ner liksom. Den glider bara. Ja. Då vill du nog inte fortsätta. Då blir det bara svårare för dig. Ja. Jag bygger lite matte-style. Så här någonting kanske. Där borde ju hjälpa. Nu kan jag nog gräva ner. Wow! Farligt. Yes, sir! Boom! Jag tror inte jag har sett en enda sån här dropp. Jag har en dropp. Han har en signal. Ja, men jag har inte sett några. Fan. Ja. För jag inte gjort det. Ser du den här... ser du några GPS-punkter för några fiender eller något också? Vänta. Fan, kör replay. Jag minns inte. Control F12. Ja, instant replay.